Hej, jag heter Emma Bratt. Jag är 40 år gammal. Jag ska göra en ansiktsbehandling med Dermapen och PRP, som jag förstår det. Jag har inte gjort det förut, endast Dermapen, men känner till själva PRP och vad det är. Så jag har varit väldigt intresserad och nyfiken på att göra det ett tag. Det var en väldigt positiv upplevelse. Jag fick ju, nu vet jag inte om jag kommer att få det idag, men jag fick en bedövning i ansiktet. Så det gjorde faktiskt en sunt då. Det ska bli spännande om det är så idag. Vet jag inte. Alltså nu har jag bara gjort det en gång. Och vad jag förstår så är det bra om man gör det i alla fall minst en tre sessioner eller tre gånger liksom. För att kunna få en bevisad effekt. Jag vill få en bättre lyster. Och få bort liksom mina fina linjer och min puffighet under mina ögon.